igen nu. Kom igen. 50. Grön 40. Vänster 5 plus över krön 40. Vänster 3 minus över krön 40. Höger 2 över, det är höger 2 till vänster 3 över krön ner 60. Vänster 4 minus halvlång upp 80. Vänster 5 över krön i höger 4 minus halvlång nype 2. Till vänster 5 över krön 40. Höger 6 över krön i vänster 4 över krön 30. Höger 4 minus över krön 80. Vänster 2 till höger 2 40. Höger 4 minus över krön 30. Vänster 2 plus lång i vägskäl öppnar över krön. Till höger 5 minus 30. Litet krön till vänster 4 minus 30. Över höger 4 minus över krön 40. Vänster 3 plus öppnar 30. Vänster 5 minus i höger 5 plus över krön 50. Höger 3 minus halvlång nyper något över krön ner 40. Vänster 2 halvlång till höger 3 40. Vänster 5 minus till höger 3 minus lång nyper 2 plus över krön 40 eller 80. Vänster 5 minus över krön nyper 3 minus 80. Vänster 5 minus över krön nyper 3 minus 80 alltså. Litet krön i vänster 6 80. Krön i höger 2 till vänster 5 plus upp till trippelvarning. Långt krön i vänster 2 halvlång håll inne. Långt krön här håll inne. Håll inne vänster 2 halvlång. 80, höger 3 minus halvlång 40. Vänster 4 över litet krön 60. Höger 3 minus i vägskäl. Höger 3 minus i vägskäl till osynlig till varning vänster 3 över krön nyper minus 40. Nyper minus är 40. Höger 5 plus över krön till vänster 6 lång 30. Höger 5 minus över litet krön 60. Nej 30 vänster 5 minus till höger 4 plus över krön 30. Och jävla varning osynlig höger 2 plus runt hus. Kommer här vid till vänster 3 minus 50. Höger 2 till vänster 2 över krön för öppna förbi vägskäl räcker ytter 40. Höger 4 halvlång 100 öppen hårnål vänster och förlåt. Varning höger 2 minus över krön i vägskäl lucka. Höger 2 minus i vägskäl lucka till 30. Krön i vänster 2 upp 50. Vänster 5 över litet krön till höger 2 plus över krön håll inne 40. Höger 4 plus 40. Vänster 2 plus över litet krön 60. Höger 2 plus över krön 40. Vänster 5 halvlång nyper 3 minus över krön 80. Höger 2 plus halvlång över krön 40. Litet krön i vänster 4 minus öppnar över lyft 40. Öppnar över lyft 40 alltså i vänster 4 minus sen. Kommer här borta. Höger 5 till långt krön i vänster 3 plus ner 50. Ner 50 alltså. Lyft 80. Höger 2 över litet krön till vänster 2 förbi vägskäl upp 40. Krön 40, litet krön till höger 3 minus 50. Höger 4 över lyft 40. Krön i höger 3 minus 40. Varning höger 4 minus 30. Krön i osynlig höger 1 minus eller höger 1 i vägskäl. Sten inne. I osynlig kommer här alltså. 60. Vänster 4 plus. Vänster 4 plus öppnar över krön. Till höger 2 halvlång 30. Vänster 3 minus 30. Vänster 5 över lyft 50. Höger 4 40. Vänster 4 30. Höger 4 plus i vänster 5 plus över krön till höger 4 minus. Till varning vänster 5 plus över stort lyft 30. Höger 4 över krön 20. Vänster 2 minus håll inne till höger 4 minus över krön. Det går bra. Höger 4 minus över krön alltså. Höger 4 plus öppna över krön 60. Varning vänster 5 minus.
minus, i höger 3 plus har vi lyft ner 30, vänster 2 30, vänster 5 minus har vi krön 40, krön i höger 2, över krön 50, lyft 30, vänster 3 minus öppna över krön 40, vänster 2 över krön 30, höger 2 minus i vänster 5 plus över krön ner 40. Vänster 2 minus till höger 2 minus 30. Till höger 2 minus är 30. Vänster 3 minus halvlång upp 30. Höger 2 plus 40. Litet krön i höger 4 minus öppnar över krön i vänster 5 plus halvlång 30. Litet krön 30, höger 2 plus, sten inne till kort, vänster 3 minus, över krön, sten inne. Till höger 4 minus, sten inne, till vänster 3, halvlång, runt lada. Vänster 3, runt lada här borta. Ja, det var där, ja, höger 2. Ja, det var där, 50, vänster 2 över krön i höger 2 plus, höger 2 över krön. Sten inne 40, höger 2 minus över krön, sten inne till vänster 3, halvlång 30. Höger 2 plus över krön 30. Höger 2 öppnar över krön 60. Vänster 2 i vägskäl 50. Vänster 2 i vägskäl 50 alltså. Höger 4 minus, sten inne 30. Vänster 5 minus över krön till vänster 2 plus 30. Höger 4 minus över krön till vänster 2, nyper något, sten inne 30. Höger 4 minus öppnar över krön 30. Dubbelvarning, höger 4 plus nyper 2 minus över krön, träd och sten ytter trångt 40. Litet krön till vänster 3.